Schibu, Bruno, via. Demme spelar vidare mot Augustin. Augustin trocklar sig fram, spelar mot Demme och vi har mål för Leipzig. 1-0 för gästerna tidigt i den andra halvleken. Ja, då har vi skillnaden. När chansen ges så utnyttjar Leipzig den på allra bästa sätt. Vinner tillbaka bollen lite som jag talade om innan att man gärna gör. Och sen passningen bak till Bruno som placerar in den vid första stolpen. Otagbart då för Rashid. Ja, han står ganska ohotad där och prickskjuta in den där. Som en fin ride, Crespo, Irandus, och där har vi 1-1. I den 85:e minuten så kvitterar Häcken. Daleo Irandus är det som gör målet. Återigen ett fint anfall, bra löpning med boll ifrån Adam Andersson som sticker iväg här, växlar upp. Spelar tillbaka, Crespo får ingen träff. Den hamnar då hos Irandus som mycket behärskat rullar in 1-1 målet. Ja, skönt för Häcken att få utdelning i varje fall till slut.